musiken har tystnat sitter vi kvar. Vi har rest genom livet. Välkomna till dag nummer 2. Ja, gårdagens nattliga bravader startar ju med... Med groggar i de här glasen. De små glasen. Mm. Roger tömde en hel flaska vodka i 4 groggar. Ja, det satte ju tonen för kvällen sen. Jag fick åka hem tidigt. Och där stannar vi redan med det. Vi fick bära Magnus in i en taxi. Ja. Så, nu släpper vi det. Och så går vi vidare. Jag var ändå uppe i morse och gick promenad, morgonpromenad. Så att... Nej, vi checkade lite Pekinghanka, gick vidare till Los Bajos, dansade här lite, kom fram, vi träffade en tjej från Sverige som började köta. Det var någon som inte stämde. Det kan det nog varit. Kommer ju framåt. Men det var nog rätt mycket som inte stämde i ditt huvud igår också. Ja, men man går inte fram till någon man träffat innan så säger man här, ta min kavaj, jag kommer snart. Och så är det borta 45 minuter. Leta upp henne på dansgolvet. Du gav, där har du kavajen igen. Vi satt ju bara och väntade på att hon skulle komma tillbaka så vi kunde åka hem. Ja, så vissa har jag blivit. Ja, och nu, idag har vi legat vid poolen hela dagen. Ja. Badat och druckit och spelat en boll tills han försvann. Spelat dart och skitunge man. Jag gjorde mig till. Ja. Det gjorde jag faktiskt. Jag var ju inte med, annars hade jag varit, men jag fattar inte det. Stor risk. Du låg och sov. Nu kör det. Ja. Där jag låg och sola. Man måste jobba på brännan. Mm. Mm. Det blir bra. Mm. På färg. Ja. Ja. Och nu ska vi på San Juan. Mm. Och det är eldar på stranden och tält och grejer. Vad är klockan nu? Klockan 12 så ska alla springa ner och doppa sig i havet och det. Och jävla ska man göra det också. Och sen så blir du hoppa över eldar och ja. Lite. Ja. Det kan bli cirkuskväll helt enkelt. Ja, nästan som igår. Ja, så vi säger det. Vi får ju nästan dra ner då. Ja, det känns lite så. Vi säger väl skål och så ses imorgon. Skål, Sverige. Skål.